Mossa, mossa på er, alla människoparnen. Nu kommer vi till kapitlet XLI. Och X, det var ju 10 och L, det var 50. Så det här är 50 minus 10. X, L är 50 och X är 10 och då är det 10. Och det står före L. Så att då blir det 40. Och så I står ju för 1, så det blir 41. XLI blir 41. Det var ganska svårt, det var. Och nu har Nils Holgersson kommit till Medelpad, för kapitlet heter I Medelpad, fredag den 17 juni. Örnen och pojken var ute i god tid nästa morgon. Och Gorgo tänkte nog att han skulle hinna långt upp på Västerbotten den dagen. Men då bar det sig inte bättre än att han hörde hur pojken sa för sig själv att i ett sådant land som han nu for framöver var det väl omöjligt för människor att leva. Landet som låg under dem var södra Medelpad och där fanns rakt ingenting annat än ödsliga skogar. Men när örnen hörde pojkens ord ropade han genast: här uppe har de skogen till åker. Pojken tänkte på vad det var för en skillnad mellan de ljusa gula rågåkrarna med sina veka strån som sköt upp på en sommar och den mörka barrskogen med de fasta stammarna som behövde åratal för att mogna till skörd. Det vill gott tålamod till för den som ska få sin bärgning från en sån här åker, sa han. Mer blev det inte sagt förrän de kom till en plats där skogen var avverkad, så att marken var täckt bara av stubbar och avhuggna riskvistar. När de for fram över stubbmarken hörde örnen att pojken sa för sig själv att detta var en bra ful och fattig plats. Det är en åker som blev avmejad förra vintern, ropade örnen genast. Pojken tänkte på hur skördemännen i hans trakt for ut på sina skördemaskiner i de vackra ljusa sommarmånaderna och på kort tid mejade av ett stort fält. Men skogsåkern skördades under vintern. Timmerhuggarna drog ut i vildmarken där snön låg hög och kölden var som strängast. Det var ett rykt arbete bara att fälla ett enda träd, och för att avverka en skogslott så stor som denna hade de väl måst ligga ute i skogen i flera veckor. Det måste vara ett duktigt folk som kan meja av en sån åker, sa han. När örnen hade gjort ett par vingslag fick de syn på en liten koja som låg i kanten av stubbmarken. Den var uppförd av grova obarkade stockar, var utan fönster och hade ett par lösa bräder till dörr. Taket hade varit täckt med bark och kvistar, men det var nu sönderfallet så att pojken kunde se att inne i kojan fanns endast några stora stenar som hade tjänat till eldstad och ett par breda träbänkar. När hon for fram över kojan hörde örnen att pojken undrade vem som kan ha bott i en sån eländig stuga. Skördemännen som har mejat ner skogsåkern har bott här, ropade örnen genast. Pojken tänkte på hur skördefolket hemma i hans trakt vände tillbaka glatt och muntert från arbetet och hur det bästa som mor hade i visthuset bullades upp för dem. Här skulle det efter det stränga arbetet gå till vila i hårda bänkar i en koja som var sämre än ett uthus. Och vad de fick att äta kunde han rakt inte begripa. Jag är rädd för att det inte hålls några skördegillen för de här arbetarna, sa han. Lite längre fram såg de under sig en förfärligt usel väg som slingrade genom skogen. Den var smal och sned och backig och krokig, senig och gropig och sönderskuren av bäckar på flera ställen. När de for fram över skogsvägen hörde örnen att pojken undrade vad som hade fraktats på en sån väg. Det är på den här vägen som skörden har förts till stacken, sa örnen. Återigen tänkte pojken på vilket lustigt liv det var där hemma,
När de stora skördevagnarna förspända med två starka hästar drog säden bort från åken. Karn som körde satt stolt högst på lasset. Hästarna yvdes och kråmade sig och bybarnen som hade fått lov att klättra upp på kärvarna satt där och skrek och skrattade, halvt glada och halvt förfärade. Men här fraktades tunga stockar utför och uppför stupande branter. Hästen måste bli som sönderdragen. Körkarn skulle väl många gånger känna sig förtvivlad. Jag är rädd för att det inte har hört så mycket en gammal ut med den här vägen, sa pojken. Örnen svingade sig framåt med väldiga vingslag. Och om en liten stund kom de till en älvstrand. Här såg de en plats som var alldeles betäckt med spånor och stickor och bark. Örnen hörde att pojken undrade varför det såg så skräpigt ut där nere. Det är här som skörden har varit stackad, ropade örnen. Pojken tänkte på hur sädesstackarna i hans trakt lades upp tätt vid gårdarna, som om de vore deras bästa prydnad. Här kördes skörden ner till en ödslig älvstrand och lämnades där. Jag undrar om någon går hit bort i ödemarken, räknar sina stackar och jämför dem med grannen, sa han. En liten stund därefter hann de fram till den stora älven Ljungan som flöt fram i en bred dalgång. Genast var allt så förändrat att de kunde tro sig vara komna till ett annat land. Den mörka bergskogen hade stannat på branterna ovanför dalen och sluttningarna var klädda med ljusstammiga björkar och aspar. Dalen var så bred att älven på många ställen kunde vidga ut sig till sjöar. På stränderna låg en stor rik bygd med präktiga och väl upptimrade gårdar. När de for fram över dalen hörde örnen att pojken undrade över att de ängar och åkrar som fanns där kunde räcka till för en så stor befolkning. Här bor skördefolket som ägat av skogsåken, ropade örnen. Pojken tänkte på de låga stugorna och de kringbyggda gårdarna i Skåne. Här bodde bönderna i riktiga herrgårdshus. Det ser ut som om det skulle löna sig att arbeta i skogen, sa han. Örnen hade ämnat fara rakt mot norr, men när han kom ett stycke ut över älven hörde han hur pojken undrade vem som tog hand om timret sedan det hade blivit upplagt vid älvbredden. Då svängde Gorgo om och for österut neråt Ljungan. Det är älven som tar hand om det och körde till kvarnen, ropade han. Pojken tänkte på hur noga de var där hemma att inte ett korn fick spillas bort. Här kom nu stora massor av timmer flytande i älven utan att någon vårdade sig om dem. Han kunde inte tro att mer än hälften av stockarna kom fram dit de skulle. Somliga flöt mitt i strömfåran och för dem gick allt väl, men andra färdades ut med stranden och de stötte mot uddar eller blev kvarliggande i vikarnas lugnvatten. I sjöarna samlade sig stockarna i sådan mängd att de täckte hela deras yta. Där tycktes de ligga och vila hur länge som helst. Vid broarna fastnade de, i fallen hände det att de bröts rätt av. I forsarna stannade de framför stenarna och byggde upp sig till höga vacklande staplar. Jag kan undra hur lång tid den här skörden behöver för att komma till kvarnen, sa pojken. Örnen fortfor att långsamt flyga neråt Ljungan. Över många ställen höll han sig stilla med utbredda vingar för att pojken skulle få tid att se hur den här sortens skördearbete gick till. Om en stund kom de till ett ställe där flottningskarlarna arbetade och örnen hörde att pojken undrade för sig själv vad det var för folk som sprang ut med stränderna. Det är det som tar vala på all den här skörden som har fördröjt sig på vägen, ropade örnen. Pojken tänkte på hur lugnt och fredligt folk körde sin säd till kvarnen hemma hos honom. Här sprang karlar fram på älvstranden med långa båtsakar i händerna och med möda och besvär hjälpte de timret till rätta.
De vadade ut i strandvattnet så att de blev våta från topp till tå. De hoppade från sten till sten långt ut i forsarna. De vandrade omkring på de vaggande timmerhoparna så lugnt som om de skulle ha gått på släta marken. Det var djärvt och rådigt folk. När jag ser det här måste jag tänka på smederna i bergslagarna som handskas med elden som om den vore alldeles ofarlig, sa pojken. Dessa flottningskarar, de leker med vattnet som om de vore herrar över det. Det tycks ha kuvat det så att de inte vågar skada dem, sa pojken. Så småningom hade de närmat sig älvmynningen och Botniska viken låg framför dem. Men Gorgo fortsatte inte rakt fram utan for norrut längs kusten. Han hade inte farit långt förrän de såg under sig ett sågverk så stort som en småstad. När örnen svävade fram och tillbaka över det hörde han att hur pojken sa för sig själv att detta var en stor och präktig plats. Här har du den stora timmerkvarnen som kallas Svartvik, ropade örnen. Pojken tänkte på väderkvarnarna hemma i hans trakt som låg så fridsamt inbäddade i grönska och rörde vingarna så långsamt. Den här kvarnen där skogsskörden skulle malas låg tätt invid kusten. På vattnet framför dem samt en mängd stockar som en efter annan släpades med järnkedjor uppför en sluttande bro in i ett hus som liknade en stor lada. Vad som skedde med dem där inne det kunde pojken inte se, men starkt rassel och dån hörde han och från andra sidan av huset kom små vagnar utlöpande som var fullastade med vita plankor. Vagnarna for på blanka skenor bort till brädgården där plankorna lades upp i staplar som bildade gator liksom husen i en stad. På ett ställe byggdes nya staplar. På ett annat plockades de gamla ner och plankorna var som bord på ett par stora skepp som låg och väntade på last. Det var vimlande fullt av arbetare och bakom brädgården uppåt skogen låg deras bostäder. Här arbetar de så att de måste hinna att såga upp all skog i Medelpad, sa pojken. Örnen rörde vingarna en smula. Och genast såg de ett nytt stort sågverk som var ungefär likt det förra med såghus, brädgård, lastkaj och arbetarbostäderna. Här har du en till av de stora kvarnarna. Den kallas Kubikenborg, ropade örnen. Jag ser att det kommer mer skörd ur skogen än jag kunnat tro, sa pojken. Men nu är det väl slut med timmerkvarnarna. Örnen rörde vingarna sakta, for förbi ännu ett par sågverk och kom fram till en stor stad. När örnen hörde att pojken undrade vad detta var för en stad ropade han, detta är Sundsvall, det är huvudgården i timmerbygden. Pojken tänkte på städerna nere i Skåne som såg så gråa och gamla och allvarliga ut. Här uppe i den kulna Norden låg Sundsvalls stad innerst inne i en vacker vik och såg ny och glad och strålande ut. Det var något särskilt lustigt med den när man såg den uppifrån, för i mitten stod en klunga höga stenhus så präktiga att det knappt fanns make till dem i Stockholm. Runt om stenhusen var ett tomrum. Och så vidtog en krans av trähus som låg trevliga och glada i små trädgårdar. Men som tycktes veta med sig att de var mycket sämre än stenhuset och inte vågade sig fram i deras närhet. Det här är nog en både rik och mäktig stad, sa pojken. Kan det vara möjligt att den där magra skogsmarken som ger upp hov till allt detta, kan det vara möjligt att det är den? Örnen rörde vingarna och for över till Alnön som låg mitt emot Sundsvall. Här råkade pojken i största förvåning över alla de sågverk som klädde stränderna. De låg på Alnön, det ena bredvid det andra, och de låg på fasta landet mitt emot, verk vid verk, brädgård vid brädgård. Han räknade
Åtminstone till 40, men han trodde nog att de var ändå fler. Det är då underbart att det kan se så ut här uppe, sa han. Ett sådant liv och en sådan rörelse hade jag inte sett på något annat ställe under hela resan. Det är ett märkvärdigt land som vi har. Vart jag kommer, alltid finns det något för människor att leva utav.